Her har vi Lunar Forever, som er en sko for de som har en litt lett underpronasjon til en lett, lett overpronasjon. Så rundt nøytralt løpersteg funker veldig bra for denne skoen. Den har bra dempning med Lunalon i botten. Vi jobber även med en crashpad här som är den delen som tar emot första stöten och sänker alltså pronationshastigheten, sänker hastigheten inåt i skon. Sen i ovandelen så har vi mycket mesh för bra andningsförmåga. Nästan inga sömmar för komfort, lite syntet material i runt mellanfoten för att få ett bra fäste runt mellanfoten. Men en väldigt lätt och komfortabel sko för neutralt, lite lätt underpronation, lite lätt överpronation. Men framförallt en väldigt lätt och komfortabel sko.